Koston som inte jag ser fel i Sontemoj! 1-0. Kvar lite grann, Erabi. Mendes. Håller i Mendes, avslutar själv. Ja, den där passningen från Sontemoj. Titta på den där! Kvitterat! Boll ropar Henrik Molin. Och TFF på många spelare framåt. Ett avslut och vi har Hofander som sätter dit 1-2 och får tyst på hem. Obesegrade. Nere på Studenterna. Så här då. Kvitter. Sontemoj vinner bollen i ett bra läge. Avslutet. Sebastian Selin med den där räddningen. Spelet här till Ismail! Som så många andra gånger! Lagkaptenen för Dalkurd visar vägen.